22. 22. 22. Часканье 3. Småprat 3. Småprat 3. Пушите ли? Röker ni? Röker ni? Prije, да. Förut, ja. Förut, ja. Ali sada više ne pušim. Men nu röker jag inte längre. Men nu röker jag inte längre. Smeta li vam ako ja pušim? Stör det er om jag röker? Stör det er om jag röker? Nej, absolut nej. Nej, inte alls. Nej, inte alls. Ne smeta mi. Det stör mig inte. Det stör mig inte. Hoćete li popiti nešto? Vill ni ha något att dricka? Vill ni ha något att dricka? Jedan konjak. En konjak. En konjak. Nej, radije pivo. Nej, hellre en öl. Nej, hellre en öl. Putujete li mnogo? Är ni mycket ute och reser? Är ni mycket ute och reser? Da, većinom su to poslovna putovanja. Ja, för det mesta är det affärsresor. Ja, för det mesta är det affärsresor. Ali sada smo ovdje na godišnjem odmoru. Men nu är vi på semester här. Men nu är vi på semester här. Kakva vrućina. Vilken hetta. Vilken hetta. Da, danas je stvarno vruće. Ja, idag är det verkligen hett. Ja, idag är det verkligen hett. Hajdemo na balkon. Vi går ut på balkongen. Vi går ut på balkongen. Sutra će ovdje biti zabava. Imorgon är det fest här. Imorgon är det fest här. Hoćete li i vi doći? Kommer ni också? Kommer ni också? Da, mi smo također pozvani. Ja, vi är också inbjudna. Ja, vi är också inbjudna.